I 45 år har vi på ATG utvecklat spännande spel på hästar i Sverige. Bara det. Men nu händer det grejer. Nu kan du spela på 65 olika sporter hos oss. Från hockey... och tennis. Till fotbollens allra högsta ligor. Och världens bästa V75 såklart. Och det här är bara början. Stapleton med fart. Fogström. Fogström första skott. Mål! 9.40. Niklas Fogström presenterar sig för hemmapubliken. Hans första skott på mål. Den första skottet sitter också. Från Vasa är han född. Det är slarv i hemmalaget. Han rinner på här. Sandgren på väg in. Och då gör man en jättetavla i... eget så, och det blir också mål för hemmalag, för gästerna, förlåt. Kumlas naturligtvis som kvitterar här med 3 sekunder kvar i boxplay. Kumla är på mot den situation som kvitterar. Gabriel Johansson har nu på utvisningstiden. Gabriel Johansson, ingen riktig attacken från hemmalaget. Nej, kanske. Nej. Ja då! Det här när jag säger nej så sitter den istället. Efter 10-23 gör hemmalaget då i numerärt överläge 2-1. Åtgärd från domaren. Vad Röse kan hitta på då. Röse tar den korta vägen. Nära att resultera. Starkt där av Niklas. Ja, där har vi också. Det var starkt först av Edman som fick fram pucken. Och sen så är det då. Tror att det är Anton Flint som är sist på pucken. Inlöven då som för den här matchen inte hade tappat poängen. Spel nu i hemmalaget där. Och här, där har vi Varman. Skottet kommer istället från Otoblad som inte träffar pucken. Haglund, Otoblad. Mycket folk framför Hugo Svenssons kasse. Så vi håller Kumla, vi håller trycket. Första sekunden kvar nu på ordinarie matchtid. Skott från Okoblad stoppas effektivt av en hemmaklubba och pucken rinner iväg av Niklas Edman. Efter 19.26 gör han i öppen kasse 4-1 i boxplay. I 45 år har vi på ATG utvecklat spännande spel på hästar i Sverige. Bara det. Men nu händer det grejer. Nu kan du spela på 65 olika sporter hos oss. Från hockey... och tennis. Till fotbollens allra högsta ligor. Och världens bästa V75 såklart. Och det här är bara början.